sista morgon och doktor Mikael är här. med jag är ledsen Mikael, idag får du ingen välkomstpuss. Nej, det är så det blev på det här sättet. Jag fick ha någon annan. Vad har hänt? Jag har fått munsår. Okej. Okay. Ja, det gör så ont alltså. Det är, det är, Slemhinnan är engagerad och det är inflammerat och det är virus överallt. Och, ja, det är riktigt besvärligt. Det är typiskt nu på hösten också. Du är inte ensam om att ha det heller? Ja. eller? Nej, det är jag verkligen inte. Utan Det är nog en 80 av alla vuxna har antikroppar emot det här då herpesviruset. som jag har, typ 1. Så 8 av 10 kan få det? Eh, ja, Absolut, alla kan mm. få det. Mm. Alla kan få det. Men eh, alltså 80-90 eller 90 av befolkningen har det. Oj! Men ska vi säga på tal om smink... Ska vi göra det nu eller ska vi göra det sen när han kommer tillbaka? Välj du! Ja, men då väljer jag att vi gör det sen. Dr Mikael kommer tillbaka i programmet och svarar på era frågor om munsår, herpes och, och blåsor. Och vi har sminkat på honom en herpesblåsa idag. Så var det. Så var det. Ja.